kondition! Anders! Hopp, hopp, hopp. Här. Norre! Nej! Var nära ett andra. Löp det här. Straff. Ja, får vi se på reprisen sen. Okej. Nej. Bra styrt då. Det kom. Är du back eller? Åh fy fan. Fan har du hela jävla båget till fickan? Låter så fan. Den finns på bild. Kan jag säga dig. Sen, det är ett steg bak. Det är ett steg bak. Ja. Det är bakåt. Nej, det var markering nu. Torsen, hur gör den när den zoomar eller? Så eller? Det går inte att ha. Fredrik. Tänker vi på det i bara överkropp här. Tar emot, förflyttning, passning. 2 tillslag. Ja. Vi jobbar på en snabb. Ja då. Jodå! Han går. Ja då, kom upp på klacken. Fan, vad är det för loppet där? Kom upp på klacken. Ja, det är tur att vi har en bred plan. Fan, det blir riktigt emellan. Störtar du Alex? Visa in där. Jag var nära jorden, Messerschmitt igen.